Det här är min valborgsmiddag då. Vi har lite torsk här. Ska bara ge dricka till min lilla grabb här. Och sen har vi lite... några mandelpotatisar här. Så. Och sen tar vi lite sparris. Vårens primörer. Så. Vi har också lite kapris. Det är fina grejer. Så. Var inte blyg med kaprisen. Sen tar vi lite färsk pepparrot på torsken så här. Sen lite räkor. Så där, finemang. Och avslutningsvis, eller nästan avslutningsvis, lite skirat smör. Och er uppgift är att ta reda på skillnaden mellan skirat smör och smält smör. Så. Ta lite på sparrisen där med. Så. Sen rundar vi av med lite salt. Och lite svartpeppar. Det var min valborgsmiddag.